Degera 113. En tunn läderhandske med praktisk kardborreknäppning vid handleden. Kardborrekonstruktionen gör att handsken hålls på plats hela dagen och håller även oönskad smuts och små partiklar utanför, så att handen fortfarande är ren efter arbetet. Förstärkta fingertoppar för ökad slitstyrka och ett tunt bomullstyg som skyddar handen mot smuts och damm och är både mjukt och luftigt. Med Tegera 113 kan snickare, målare, elektriker och montörer arbeta helt obehindrat och bekvämt skyddade under hela dagen.